Mina damer och herrar, varmt välkomna. Varmt välkomna till Kungasalen på Kungliga Musikaliska Högskolan. Vi på musikkåren är så glada och tacksamma att vi för tredje året i rad får komma tillbaka hit och ha vår stora dag i prisutdelningen av årets musikkår. I år är första året vi är i Kungasalen, den här fantastiska salen. Vi har varit på mindre salar tidigare. Förra året var vi 110 personer och idag är vi över 400. Så det går uppåt rätt håll. Vi tycker det är väldigt kul att vi är här. Vi börjar med att rikta ett stort tack till Adolf Fredriks musikklasser 6G och 6H under ledning av Anna Sederberg Orreteg för den fantastiska sången. Jag tycker det är en varm applåd. Tonen för kvällen så tänkte jag att vi börjar direkt genom att hälsa Staffan Scheja, rektorsråd här vid Musikhögskolan. Välkommen upp på scen. Staffan? Välkommen. Roligt att ha er här igen. Det bara växer och växer. Nu har vi ingen större sak. Nästa gång får vi bara gå för en serena kanske. Kan ni så? Ja. Nej, men det är väldigt roligt att kunna härbärgera er här. För det här ligger precis, vad det arbete ni gör ligger precis i linje med den forskning vi håller på med här på skolan också. Vi har en professor i musik och hälsa och en lektor i musikterapi här. Och det här är ju ett forskningsfält som växer stort över hela världen och vi vill driva den gärna tillsammans med er i framtiden. Vi vet ju alla att musik är nyttigt på många olika sätt. Och här är vad musiken kan göra för unga och gamla är fantastiskt. Vi vill göra klinisk forskning kring detta också och utveckla det här forskningsfältet på alla möjliga sätt. Så en gång varmt välkomna hit. Tack, och ha en fin kväll. Tack. Musikborgen har alltid känt sig väldigt välkomna här. Vi tycker det är jättekul att ha ett samarbete med Musikhögskolan. Det är här musikterapeuterna utbildas. Och nu när vi alla är välkomnats av Staffan så vill jag bjuda upp Stiftelsen Musikborgens styrelseordförande Axel Kalisendorf till scenen. Axel, välkommen. Tack så mycket Per. Mina damer och herrar, det är ett stort nöje och en stor ära att få hälsa alla er välkomna hit ikväll. Ni representerar olika grupper som är mycket betydelsefulla för musikborgen och för de behövande barn och ungdomar som musikborgen vill förse med musikterapi. Och det är viktigt att sprida kunskap och det är viktigt som vi har kommit fram till i styrelsen att expandera verksamheten till fler områden och till fler personer som har glädje och behov av musikterapi. Här har vi olika personer som är viktiga på olika sätt. Ni är alla lika välkomna och ni är alla lika viktiga. Vi har stiftelsens grundare, stiftelsens ambassadörer. Vi har ett antal musikterapeuter och andra som är involverade i själva verksamheten kring musikterapi. Och vi har inte minst ni som redan är sponsorer. Och ni som snart kommer att bli. Ja, och jag vill passa på tillfället de få minuter jag har här och säga att en fråga som vi funderar rätt mycket på i styrelsen det är långsiktigheten. Och därför så är det väldigt angeläget för oss att sprida kunskap om musikterapins betydelse och roll för de som behöver och vikten av att det kan ske långsiktigt.
Musikterapi ska inte avbrytas under den. Vi värdesätter jättemycket bidrag, små som stora. Men det är mycket välkommet med dem som åter sig fleråriga bidrag för att det i de tider som vi kanske möter så småningom. Viktigt att inte finansieringen i ljuset utav de behövandes behov upphör allt för rast. Så att vi brukar välkomna 3-5 års åtagande med små eller stora belopp. Det här är ett mycket bra tillfälle att samlas för utdelningen av årets musikår. Det finns nämligen mycket mer än det att fira. I den interna kommunikationen inför dagen så har vi sagt tala om timing. För jag ska kasta ljus över några högaktuella händelser som får er att få en känsla för vart vi är på väg. Några små händelser och någon verkligt stor. Vi har ganska nyligen blivit godkända av svensk insamlingskontroll för att ha ett 90-konto. Där uppställs stränga regler för att donerade medel ska användas på avsett sätt. De hårda kriterierna möter vi utan några stora problem. I morgon så kommer vi att ansöka om något som också är viktigt för donatorer, nämligen om att stiftelsen ska bli godkänd av Skatteverket som mottagare av bidrag med skattereduktion för givarna. Det är alltså privatpersoner vi talar om. Och det hoppas vi är signalen om att små gåvor är också välkomna. Det är extra relevant när musikterapeut, även en liten gåva, gör skillnad. På fredag så kommer det vara en debattartikel i Dagens Medicin som kastar ljus över musikterapins betydelse. Och tro det eller ej, den publiceras på musikterapins dag. Det finns en lite större händelse som har glatt oss något enormt, för att det är en profilfråga för musikborg. Och det var det att bara för några dagar sedan så mottog vi ett glädjande besked, och det kom från slottet. Det kom från en stiftelse, Care About the Children, som bildades när drottningen fyllde 70 år. Och det gjorde hon den 23 december för snart 6 år sedan. Då insamlades stora medel. Stiftelsens generalsekreterare har ansökt om bidrag, och stiftelsen har beviljats bidrag med osedvanliga belopp, särskilt i stiftelsens verksamhet. Med hela 493 000. Och det är avsett för universitets